Blocket, jag såg en annons hemma hos Hannes och Måns. En fin staty utav brons, men den var redan såld. Vad fan, jag tänkte all right, Lauritz en budgivningssajt. Jag tog en matmöbelsfight, men jag förlorade den. Vad är det med er alla utom jag på sajter? Lyckas fynda massa saker, skit jag tror jag exploderar. Åh, Bruno Mattsson, den måste komma. Klocket häng med datorn skönt i din säng. Fynda en stor gobeläng som kväver snabbt och fint. Du blir ett snyggt litet lik i min kista av tik. Du anar ingenting när jag slår till med string. Service från Rörstrand, gulligt blomsterband, passar fint i hand. Jag kastar den i elementet. Oh! Andy Warhol, och är den äkta? Fynd skit att ni all-